livets harde løfte mot kjøl. Nå er vi på lufta igjen, ja. Med et program som heter Country Gospel TV. Det er jo litt grann for å gjøre en liten, hva skal man si, en nystart, kan man vel si. Gjøre en lang historie kort. Ja, eller nei, det tycker jeg vel ikke, lång historie kort. Nei, det er for å gjøre en historie lengre da. Ja, et avsnitt er avsluttet, og så nu begynner et nytt avsnitt på ny bok. Så det blir inte Country Teen TV 2, utan det blir Country Gospel TV. Vi har bestämt att vi ska tillbaka. Egentligen så går vi tillbaka till det ursprunget där du var en gång, Kåre, eller hur? Ja, det må vi jo tryggt sida. Jag startar med att sätta detta namnet Country Gospel. Det startade med i Oslo för, ja, nå är det någon år sedan, i 1989. Ja. Country Gospel. Ja, och det slog väldigt väl igenom där i, ja. I Oslo då på när-TV som det var. Så nå slår det igenom över hela Skandinavien. Du har ju upplevt ganska mycket det sista. Det har varit mycket snö. Har det varit mycket snö? Ja. Ja, det är klart att snön är ju härlig på ett sätt, men att få bort den är inte alltid så enkelt. Det kan vara ganska krävande att skotta snö, som vi säger på svenska. Och måka snö. Ja. Så det är ju ett arbete i sig, bara det, ja. Att få bort den där man inte vill ha. Du fick väldigt ont i armen då. Ja, jag fick det, men det är helt bra nu. Det är helt bra nu. Ja, vi har ju bett lite grann och så. Ja. Du vet att arbetsträning, det är det som saknas. Ja, jag tror väl det är så här, ibland är det väl så att vi gör ingenting och sen gör vi ingenting och så slappar vi. Och sen gör vi ingenting och så nästa dag måste vi göra allting och då blir det väldigt tufft när vi måste ta tag i precis allting. Om man väntar tills det har snöat tillräckligt länge, Kåre, då blir det väldigt mycket snö. Du, jag undrar lite grann, är det sant att du gör ingenting över längre tid? Nej, men man ska säga arbete med kroppen, kan man säga då. Oh. Så vad jobbar du med då? Jag är väldigt glad för att det finns både min son är hemma här och du är hemma här. Och för det mesta så behöver inte jag göra de här krafttagena, utan då säger jag, Kåre, eller Jan-Henrik, kan du lyfta? Kan du bära in det här? Men du har andra ting att göra då?
jag har helt andra ting att göra. Jag prövar att arbeta mycket med hjärnan. Så jag har muskler i hjärnan, vet du, Kåre. Åh, kära. Du menar faktiskt att inte jag har något då? Det sa jag inte. Nej, men du var på väg. Ja, ja. Men den ena har det ena, den andra har det andra, vet du. jag har inte så mycket muskler här då. Där är inte så mycket, ser du? Ja. Det är mest skinnjacka. Ja, det är väl det helst. Ja. Så den är inte så väldigt mycket hurra för då när det gäller muskler. Nej. Men man kan ju alltid arbeta på det, men det är ju faktiskt sant att där slår männen oss kvinnor. De är faktiskt starkare. Det får vi oss. Men så finns det kvinnor som har tränat sig extremt då, och de kan vara mycket starkare än dig, Kåre. Ja. Åh, kan det det? Ja då. Det tror jag. Jag syns att kvinnfolk har tagit innersvingen på mig de flesta gånger. Alltså det. Ja, men ingen slår dig där du är bra på, Kåre. Och du är en härlig, härlig evangelist, som vi säger på svenska. Du är ju, du har dina komplimanger då. Ja då. Jag måste ju det då. Jag är ju gift med dig. Jag måste ju leva med dig dag och natt. Eller hålla sig väl med sin man. Jo, men det är faktiskt sant, Kåre, att man ska ju försöka hålla sig väl med sin man om man kan. Ja. Och du kan det. Ja, sen har vi ett stort hus då, så om jag inte håller med dig så kan jag alltid gå någon annanstans. Du kan gömma dig. Ja, en liten stund. Ja. Och så kommer du. Sen går du över. Ja, så kommer du tillbaka och säger, ja. Och förlåt, Kåre, jag menar inte att vara så sur. Nej, eller också tvärtom då, att det är du som säger det. Förlåt, jag menar inte att vara så sur. Gör jag det? Ja. Det gör jag förlåt. Faktiskt. Ja, det gör du. Oh, ja, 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 men då jag finner nöcken då ju. Ja, men, ja det är väl sant, Kåre, att det egentligen är det som är nyckel, att man tillger att man förlåter varandra. Det ska vi synge en sång. Ingen först. Är väl perfekt. Jo, det är nej. Det ska vi kan vi diskutera efterpå. Nej. Efter sången. Du är inte perfekt, inte jag heller. Jag skönner inte varför du säger det. Kanske för att det är sant. Heldig att du finner en norsk man. Jag är väldigt heldig som har funnit en norsk man, det kan jag hålla med om. För de är mycket färre än vad de är i Sverige då, antalet så att säga. Så de norska damerna måste vara väldigt sinna på mig då att jag tog dig från Norge. Ja, men sån är verkligheten. Men du vet Jesus, han tog hand om de sjuka och han gav dem en hjälpande hand. Ja. Och han vill att vi ska vara likadana, han vill att vi ska hjälpa varandra. Och det har vi väl prövat och gjort, Kåre. Genom åren här. Ska jag prova att finna den sangen för dig då medan du pratar? Ja, jag har tvärtom var det. Ja. Vi kommer ju till att sända en del TV från detta studio här samtidigt som vi har fått tag i oss en upplänk så vi kan egentligen sända utifrån nästan var vi vill. Nästan. Och när jag först har detta klippet här ute så är jag på utkik efter dig som gärna vill lära att filma. Efter dig som kanske har lust till att lära och ja, kanske vill vara med på lufta också efterhvert. Till dere som synger, till dere som har ett vittnesbud. Varför inte? Ta kontakt med då. Telefonnumret kommer på skärmen, skjønner du? Så ska jag skruva på skärmen lite ja. Och det är telefonnumret, det norske är 9787 9041, men det kommer ju på skärmen, går det? Ja, det gör det. Ja. Så det utränger vi inte si mer. Nej, nej det kan bara skriva det upp om de vill ha kontakt med oss. Så har vi ju någon CD, vi har gjort en helt ny CD som heter Min nya cowboyhatt. Ja. Och vi kommer väl att synga en eller annan sång av dem. Sångerna här i programmet. Vi har gjort två stycken fina klipp som med lite fin natur och lite sån musikvideos som kommer i det här programmet också. Okej. Men nu vill jag gärna sjunga den här sången, Kåre. Han tog hand om de sjuka, eller Herre gör mig fri. Varsågod, Lena Jonsson. Tack. Tog hand om de sjuka och gav dem en hjälpande hand.
han med kärlekens band. Alla de som gett upp och som samhället hade stått ut tryckte han till sig med armar välsignade av Gud. Tog du fint, Lena? Ja, men jag tror det är, man önskar många, många gånger faktiskt. Gör mig fri, Herre, gör mig fri. För det är väl sån i livet att vi går igenom tuffa ting många gånger. Och vi tränger att, och vi behöver verkligen få känna den här friheten. Jag tror varenda människa längtar efter frihet och att rensa sig och komma loss och bli av med en massa fett till exempel, Kåre. Och det var, känner du till det? Ja, det är väldigt gott. Och, men, få lätta lite på trycket. Ja, men på livremmen. Det är många som strever med det här. Ja, jag tror egentligen att alla människor strävar efter med att de tränger frihet många gånger i livet. Ibland kanske upplever att vi har perioder där vi känner oss väldigt fri. Men så kommer det någonting och så är det någonting du måste göra. Eller det händer någonting i din familj. Eller det händer någonting med ditt arbete. Eller det händer någonting så att du kanske blir deprimerad. Eller du känner att du gjort fel i livet. Du kanske gör någonting dumt som du inte borde ha gjort och så ångrar du efterpå. Och då kan det kännas vanskligt att finna en lösning. För att om du är kristen, då kanske du tänker så här, ja, alla andra kan bli tillgett, men du vet inte vad dum jag har varit. Du vet inte vad jag har gjort för någonting. Men det finns tillgivelse för dig också.
Du behöver inte vara rädd. Du kan komma till Jesus du också och få tillgivelse. För den är faktiskt sann, den här tillgivelsen. Det är inte bara något jag står och spökar om här. Utan det är en sån frihet i tillgivelsen. Och det finns en sån renselse. Genom att Jesus döde på korset och blodet rann, så har han alltså betalt med sitt blod. Hans blod rann. De skar upp i sidan på han också. Så det rann också ut på marken. Även om det var mest blod, det var skilt blod och vann, står det väl. Men det var väl för att de förstod då att han var död. Men lika väl så hans blod rann på Golgata. Och det har varit ett offer, ett fullständigt offer för alla människors synder. Och det är bara det att du måste ta emot det. Om jag sa, här har du 1 miljon. Om du bara vill ha den, vill du ha 1 miljon av mig? Och jag säger det, den enaste måten du kan få den... Ja, jag vill ha den, jag. Ja, jag förstår det. Men det var inte det jag pratade med, nu pratar jag med seerna här. Ja, det var mig som du spurte. Jag säger att jag har inte 1 miljon. Men om jag hade 1 miljon och ville ge det till någon, så är liksom det enaste måten den kan få den här miljonen på, det är inte att stå och titta på den, utan det är att ta emot. Är det inte sant, Kåre? Om man vill ha någonting så måste man ta emot det. Det är en väldigt enkel princip. Det är liksom en lov. Att du är en lag, att du måste ta emot det i så fall om du vill ha det. Och det är samma sak med reningen i Jesus. Om du vill ha den så kan du få ta emot den. Han har redan betalt det, han har redan lagt det klart för dig. Och det ligger ett brev, det finns ett Kristusbrev. Ja, nu det kanske blir riktigt fel, va? Men det finns en check, säger vi då. En check, som det kanske är någon som fortfarande vet vad en check är, Kåre, för det är... Det använder man förr då när man skulle betala. Ja, vi säger det, ett kontokort med 1 miljon på. Och det här kontokortet vill han ge till dig. Men förutsättningen, det ligger ett sånt kontokort klar för varje människa som vill ha det. Det står ditt personliga namn på det här. Om du vill ta emot det så finns det där för dig. Det här, jag tror det är ganska viktigt, Kåre, att förstå. Försäljen på, man tror bara liksom att religion är något allmänt. Men när det gäller kristendom och när det gäller Jesus, så är det bara personligt det handlar om. Det handlar om var och en som tog emot honom, gav han rätt att bli Guds barn. Och det handlar om enkelt, enstaka människor alltså. Så det är jätteviktigt att se, det är inte någon sån här, ja, vi, vårt land är ett kristet land. Hallå, det finns inga kristna länder. Det står inte om varje land som tog emot Jesus gav han rätt att bli Guds barn. När det står att var och en, varje människa som tog emot Jesus gav han rätt att bli Guds barn. Så det är väldigt stor skillnad, Kåre. Eller hur? Ja, visst är det skillnad på varje kristen land och en kristen person. Men alltså, det här är ett uttryck för att det är många kristna personer i ett land. Så sån är det. Men jag tror att det är en väg dit som Lena pekar på, för att du ska få den icke miljonen som vi som jag gärna skulle ha haft, för jag skulle investerat i TV akkurat nu. Men det kontokortet som hon pekar på, det är det hela verket som Gud har gjort i stand för dig och mig, så vi kan bli rädda från evig helvete. Jag har ett ord jag vill dela med dere. För att för vi synger en sång, men ja, jag kan se lite vi, om vi kommer att sända en jättefin sång här efter att du har talat. Då kommer det att komma en jättefin sång som du har skrivit. Okej. Okay. Som heter Vägen ner till 11. Okej. Okay. Det är en av de bästa sångerna, tycker jag faktiskt, på våra nya CD. Ja. Så vi ska jeg skal bare si deg noen hemmeligheter ved at du kan lykkes med ditt liv. Og det er sånn at du har fått en hel pakke klar til deg som du må pakke opp. Men det er sånn at du får ingenting av Gud utenom på hans prinsipper. Du får ingenting av Gud uten at det er på hans prinsipper. Hva mener jeg med det?
Jeg mener med det at han har satt opp ulike ting. Gjør du sånn, så får du sånn. Gjør du sånn, så får du sånn. Altså, han har sett opp hele veien. Så han satt opp skilter. Og kjøreboka er Bibelen. Om vi vil tro det eller ei. Ja, men da er du mot det og mot det, og Bibelen er mot det og mot det. Hvorfor er han mot noe da? Hvorfor er han ikke for alle ting? Hvorfor er han ikke for at du skal myrde folk? Hvorfor er han ikke for at du skal kun hore og kun drekke? Hvorfor er han ikke for narkotika? Hvorfor er ikke Gud for mord? Hvorfor? Forstår du? For det er litt... Det er en som kalles for Mr. Devil. Han gir oss etterligninger av det Gud kan gi for at vi skal gjøre feil. Mens Gud, han har en plan at du skal lykkes. Mens djevelen, han har en plan at du skal mislykkes bestandig. Du skal alltid mislykkes. Han vil prøve å drepe, han vil prøve å slå deg, han vil prøve å kjøre kjepper i hjula for deg hele livet igjennom. Men du og jeg, vi har også fått fri vilje. Vil vi ha det livet Gud vil gi oss? Vil du ha det livet han vil gi deg? Jeg kan si det sånn. Jeg har gått gjennom mitt liv. Det har vært preget av fyll, tabletter, mye smerte på grunn av slåssing i fylla, så jeg har ødelagt hoft. Dårlige nerver. Gått gjennom på grunn av mindre verskomplekser. Mindre verskomplekser, du vet kanskje ikke hva det er. Det vet jeg. Jeg hadde en strisekk full når jeg kom til vår Herre med det. Og alt forsvant ikke på et nu en gang. Mitt liv var såpass forstørt, som det heter på svenska. Det var såpass ødelagt. Ja, da gikk du til Gud. Det var ingen som hadde vist meg Gud på en ordentlig måte før det. Så hadde jeg kanskje slippet unna det. Jeg hadde bare en gammel bedusmentalitet, liksom. Jeg hadde hørt at det må du ikke gjøre. Og det må du ikke gjøre. Det var ingen som sa jeg kunne få noe som var bedre. Og det var det som ødela for meg. Men vi kan gjøre nesten det Gud sier. Likevel så går det galt. Og for deg som er guttungen eller en jentunge, flikk, eller en kille, om du gjør nesten som mamma sier, så får du alltid kjeft. Har du lagt merke til det? Det her sa jeg til Kent Morgan. Jeg er onkel til Kent Morgan. Så sier jeg det når han var ganske liten, så sier jeg, pass på at du gjør litt mer enn det pappa og mamma sier du skal gjøre, så får du alltid skryt. Men gjør du litt mindre enn det pappa og mamma sier du skal gjøre, så får du alltid kjeft. Har du opplevd det noen gang? Har du opplevd det? Du gjør akkurat litt mindre enn det du skulle ha gjort, så får du alltid kjeft. Men gjør du litt mer? Ja, ja, ja. Det er ikke alle som får skryt av heller. Men... da er du i hvert fall verdt det, og du har god samvittighet. Eller hur? Mest hur, tenker jeg. Moses og Aaron, de fikk i oppgave. Du har hørt om Moses, ja. I kapittel 4, eller i Moseboka nummer 4, det er jo 5 Mosebøker, i Moseboka nummer 4, så står det at de skulle lede folket. De var da inne i ørkenen, og de hadde ledet dette israelske folket som de hadde hentet og tatt ut fra Egypt,
hvor de hadde vært slaver i mange år. Og de skulle altså redde det israelske folket. Og underveis da, når de går i ørkenen, der, på vei til det lovede landet, så finner folket ut at nei, de er så utålmodige, så nei, det er ikke, vi gidder ikke gjøre helt som Moses og dem sier. Så de knurrer, nei, jeg vil tilbake igjen til Egypten, jeg vil heller være slave. Jeg vil heller være slave enn å gå her. Være slave. Og de hadde jo vært der i generasjoner som slave, de ville heller være det. Men Moses, han fikk roa dem ned noen ganger. Og Gud sparte dem. Men så var det andre ganger som den knurra igjen. Jeg orker ikke gå lenger, jeg vil ikke gå lenger. Til og med de hadde sandaler fått. De var ikke slitte engang. Gud lot dem få overnaturlig mat i ørkenen. På hvilken måte? Han sendte spesialbrød fra himmelen, som ble kalt for mannakorn. Han sendte fakler, en form for fugler, fogler, som han sendte inn fra havet, som fløy innover der, og de åt kjøtt. Så du skjønner, Gud, han sørget for dem, men likevel så var det ikke godt nok. En dag så tente Moses på alle pluggene, for da hadde folket satt seg opp imot han og Aaron igjen. Og nå skal jeg bare vise deg et lite eksempel på hvordan det er å miste alt på grunn av en liten feil. Å gjøre nesten som Gud sier, nesten som mamma og pappa sier. Jeg tror at mamma og pappa vil deg best, og vil meg best. Men nå jeg kommer kanskje litt opp i året, så jeg slipper å gå til mamma og pappa med alt. Jeg har mamma og pappa i livet, og jeg besøker dem. Men nå er det ikke dem jeg går først og fremst og rådfører med meg hele tiden. Men jeg går med min far i himmelen. Det var sånn til Moses. Gud sier til Moses, for Moses ropte til Gud, de må ha vann, folket må ha vann. Hva skal vi gjøre for noe? Og da sier Gud til han, nå skal du tale til den klippa som er der borte, til berget. Du skal tale til den. Og så skal det komme vann. Men Moses, han var så opprørt, både han og Aaron, altså broren. Du vet at Moses, han var veldig beroende, veldig avhengig av Aaron. For at Moses, han stamma så, han var dårlig til å prate. Han hadde trøbbel med å prate, så det var Aaron som talte mest. Derfor at de begge to tente på alle pluggene der, og i sinne, når de var arge, så gjorde de nesten som Gud sa. De gjorde som forrige gangen. Det skjedde et under, og folket fikk vann. Så han tok sin stav, så slo han på klippen, og vannet kom. Og folket fikk vann å drikke, Men vet du hva som skjedde? Det var at Gud sier til dem, til Moses og Aaron, fordi at dere var ulydige. Ulydige vi? Vi slo på klippa og vannet kom. Ja, men jeg sa du skulle tale. Du skulle tale til klippen, og vannet skulle komme til folket. Det er sånn
så skjedde det en fatal tabbe. Det kan se ut som en liten bakatell. De gjorde nesten som Gud sa. De gjorde det som en gang hadde skjedd før. Hvorfor skulle de ikke gjøre det samme om igjen? Nei, for Gud sa, tal til klippa. Og i neste kapittel så ser vi at fordi at dere gjorde denne feilen, sa Gud til Aaron og Moses, så vil ikke dere kunne føre dette folket inn i det lovede landet. Og på toppen av det hele, så skal du, Moses, du skal føre Aaron, broren din, opp på dette fjellet, for han skal opp der, for han må dø. Kan du tenke deg noe så vilt? Fordi de gjorde en liten feil i dine og mine øyne. De talte ikke til klippen, de slo i stedet. Det handlet ikke om han slo eller talte. Men alt handlet om at de gjorde ikke det Gud sa. Og det er veldig mange mennesker som sitter og skjønner, Ingrid, ja, men hvorfor skjer alt det greiene rundt meg? Jeg kommer ingen vei i livet. Og så gjør de nesten som Gud sier, nesten som det Bibelen sier, og ikke helt. De gjorde bare nesten. Da Jesus sier for eksempel til de kristne, til sine lærjunger, så sa han, den som tror på meg skal gjøre de samme gjerninger som jeg gjør. Det var noe som skulle følge den troende. Og andre plasser så sa Jesus, gi og du skal få. Folk skjønner ikke hvorfor ikke de blir velsignet. Fordi Gud har sine prinsipper. Gi og du skal få. Og folk sitter der, hvorfor får ikke jeg noe? Fordi ikke du gir nok. Det er visse prinsipper. Og når Jesus sa, følg meg, jeg skal gjøre deg til menneskefisker, sa han til Peter og Johannes. Var det sånn å forstå? At de kunne bare gå rett ut og begynne å fiske mennesker, ta med seg fiskestangen bare og fiske? Nei, det var med forbehold. De måtte gjøre hva Jesus sa. Da han sendte ut to og to, så sa han, snakk ikke med noen på veien. Så sendte han dem ut, og ga dem makt til å helbrede syke, til å drive demoner. Forstår du? Nei. De måtte fokusere på hva de skulle gjøre. Målet. De måtte fokusere på målet. De måtte gjøre nøyaktig etter oppskriften hva Gud hadde gitt, så de skulle lykkes. Da han hadde sendt ut 70, står det i Lukas 10. 70 på svenska. Lærjunger. Två og två, så står det at de kom glade tilbake. Til og med de onde ånder adlyder oss. Til og med demonene måtte fly når vi talte til dem. Og Jesus, han prøvde å bremse dem litt, så han sa, ja, slapp av, gutter. Slapp av litt. Men jeg skal fortelle deg hva jeg så. Jeg så djevelen falle ned som et lyn, som det var en oske, som en stjerne ifra himmelen. Altså, det var ingen som kunne gjøre større
kunne se større ting enn det Jesus hadde sett. Så han bare roet dem ned litt. Men så står det, vær ikke så opptatt med demonene, sånn, at de adlyder dere. Fordi, vær heller glad over at navnet deres er skrevet inn i himmelens bok. Det er veldig mange predikanter som slutter etter dette skriftstedet. Jesus, han jekker dem ned et hakk. Men i samme stund, står det, så snur han seg rundt, og så sier han, takk, far i himmelen, fordi du har skjult det for disse spesialistene, og åpenbart det for folk bort i Vålberg. Åpenbart det for dem som, hallo, for svensken og nordmann. Han var lykkelig over at de hadde lykkes med å drive ut demoner, og at de kom glad tilbake. De hadde helbredet syke hele veien. Gud vil at vi skal lykkes. Han har lagt en plan ned i ditt og mitt liv. Tenk for et nederlag for Moses, da han følte broren sin opp på det, opp på Horeb, opp på det store fjellet, hvor sønnen til Aaron måtte ta av pappa hans klær. Og der la han seg ned for å dø, fordi de hadde gjort feil. De gjorde feil. Og de måtte være der oppe til han var død. Så går de ned igjen av fjellet. Og Moses måtte jo, da måtte han jo bare bruke sin munn hele veien. Nå var han alene uten den beste hjelp han kunne få, broren sin. Hjelp til å tale. Og til deg som sitter i en forsamling, til deg som er kanskje en forstander, eldstebror, evangelist, eller som leder noe, hvor mange tjenestegaver er dere der? Hvor mange tjenestegaver står dere sammen? Er det så at det er mange som har bare dødd bort, eller som har blitt fjernet på et eller annet vis? Kanskje det er det at du har gjort nesten som Gud har sagt. Nesten, men ikke helt. Så forsvinner nådegavene, tjenestegavene. Det er viktig at denne boka her, den eneste bok jeg vet om som fungerer ordentlig, denne boka, den fungerer hvis du tar disse prinsippene. Hør nå. Gud vil opptenne igjen det som du har mistet. Han vil gjerne ta tak i det som er borte. Det som har blitt borte. Han vil gjerne gjenopprette livet ditt. På grunn av det er bare nåde. Men du må omvende deg og si, Herre, du har rett, vi har gjort feil. Nå vil jeg ikke gjøre nesten som Gud har sagt. Nå vil jeg gjøre helt som han sa. Gud har en plan. Og du vet at han vil mye mer at du skal lykkes enn du selv egentlig. For han vil at hans plan skal gå i orden, så flest mulig mennesker skal bli reddet for evigheten. Derfor sier han for eksempel i Lukas, så sier han, bruk pengene som det hefter seg så mye urett ved. Anvend pengene som det er så mye urett ved. Til
å vinne venner som kan ta imot deg i de himmelske boliger. Til å vinne sjeler med. Jeg vil gå denne veien ned til elva, til en plass der jeg finner fred og ro. Jeg kan høre vinden hviske i mitt øre. Bak skyen er det håp om liv igjen. Mitt liv har vært så ensom, og jeg lengtet mange gang til å si noe annet liv der jeg er regnet med. Jeg vil gå denne veien ned til elva, til en plass der jeg finner fred og ro. Jeg kan høre vinden hviske i mitt øre. Bak skyen er håp om liv igjen. Hvorfor er det sånn en kan å leve her på jord? Hvorfor er det så vanskelig å finne kjærlighet? Jeg vil gå denne veien ned til elva, til en plass der jeg finner fred og ro. Jeg kan høre vinden hviske i mitt øre. Bak skyen er det håp om liv igjen. Plutselig kommer en stemme til meg, som om vinden kunne tale. Men jeg forstod det måtte være den Jesus som jeg hadde hørt om som liten. Og han sa: jeg har sett din lengsel, og nå er jeg kommet for å hjelpe deg. Da kjente jeg en varme og en nærhet i det han sier: jeg elsker deg, jeg har en plan for ditt liv, og en dag så tar jeg deg med over skyen, som jeg har tilberedt et sted for deg å bo. Jeg vil gå denne veien ned til elva, til en plass der jeg finner fred og ro. Jeg kan høre vinden hviske i mitt øre. Bak skyen er det håp om liv igjen. Bak skyen er det håp om liv igjen. Takk skal du ha, Kåre, for det du sang så fine sang. Men jeg vil si til deg som sitter og ser på. Du har kanskje hørt det mange ganger at du skulle komme til Jesus. Du har hørt mange ganger at du skulle, kanskje noen har spurt om du vil være med på et møte, eller hva som helst. Du har hørt det mange ganger at Gud har en plan for livet ditt. Men du drar deg unna hver enda gang. Du gjør bare nesten så langt. Du prøver å være snill nok og god nok og flink nok i hjemmet. Og forresten, du mislykkes du også. Men likevel, du kjenner bare, nei. Hør nå. Gud har sine prinsipper. Du må komme med han av helt hjerte. Helt hjerte.
Du må ville ta imot han. For du må bli født på ny. Det finnes ingen vei utenom å bli født på ny. Og Lena kan fortelle deg det nøyaktig på svenska her. Ja, det er helt sant. Vi måste verkligen komma in den, på den vägen att vi bestämmer oss för det som du säger, född på nytt. Det kan ju vara väldigt konstigt. Det kan låta väldigt konstigt, Kåre. Precis som man skulle gå in i Mora igen och krystas ut där. Men det handlar ju inte om det. Det handlar ju om en inre födsel. Att det är någonting inuti en som plötsligt får liv. Det är som det ligger liksom som en, vad ska man säga, det ligger som en kärna, som ett frö där inuti dig. Och när Gud kommer med sin bestrålning på den kärn, det fröet, så börjar det växa någonting nytt, kommer något liv inuti dig. Och det är väl så det är när vi bestämmer oss för att vi vill tro på Jesus. Det är inte alltid som vi vet allting före vi tror. Att tro på Jesus betyder ju egentligen att bestämma sig för att våga tro. Om du inte kanske är helt 100% säker, så säg som jag gjorde den gången jag blev frälst. Då sa jag, Jesus, är du där så fräls mig. Och det funkade för mig. För jag tänkte så här, om han verkligen finns, då vill inte jag missa det. Inte för allt i världen om det här är sant. Men jag måste ju pröva, jag måste testa. Jag kan ju inte veta förrän jag har prövat. Så är det ju, Kåre. Och det är kanske någon här som ännu inte har prövat Jesus. Och då kan jag verkligen rekommendera det varmt. Då ska vi be för dig. Kära far. Kära far. Tack för det du sände Jesus. Tack för det du sände Jesus. Och att han döde på korset för mig. Att han döde på korset för mig. Och att han tog alla mina fel. Att han tog alla mina fel. Så att jag kan få genupprättelse i mitt liv. Så jag kan få genupprättelse i mitt liv. Tack far i himlen för Jesu blod. Tack far i himlen för Jesu blod. Som kan rensa mig akkurat nu. Som kan rensa mig akkurat nu. I det jag säger ja till Jesus. I det jag säger ja till Jesus. Amen. Amen. Det är dig som har misslyckats och du har gått gärlig gång på gång. Stå på. Det finns en lösning som väntar. Vi kör vidare. Vi kör vidare. Ja, jag ska be för dig som är sjuk också. Har du sett någon tegn och under då? Ja, det har jag faktiskt sett. Bland annat en sak som jag kommer att tänka på när du säger sett. För att när vi ber för sjuka och så ser man ju inte alltid att det verkligen sker någonting. Någon säger att ja, jag har något problem med det och det. Och det kanske inte syns på utsidan, men blodsockret eller någon sån här saker. Det kan ju inte jag liksom, kan ju inte ta blodsocker på en gång när jag bett för en med diabetes. Då. Liksom, jag har men du vet vad jag är erfarten? Under ett tv-program så ringer ett människa in när vi var i Drøbak. Och då säger välkomna, jag är uppe i 23. Ja. 23 på skalan, jag vet inte vad det jo, betyder. Jo, men det är väldigt högt, kan jag säga på en gång. Ja väl. Men i alla fall så fick jag besked om att be på tv-programmet. Ja. Så får jag telefon nöjaktig, eller det kom en ny telefon in efter vi hade bett. Ja. Och då säger, oj, han har gått helt ner till 7. Jo, men det är klart. Om de sitter hemma, då har de all utstyr och så kan ta en pröve. Men kanske inte i kyrka eller så när man är där då. Men det jag har sett när jag har lagt händerna på en jänta, det var väldigt bra, Kåre. Fantastiskt bra. Så det går verkligen an att bli bättre från diabetes. Det var en jänta som hade väldigt vanskligheter med sina knän. Vi var nere på Sörlandet och inne på ett litet möte. Och vi skulle be för denna jänta. Hon hade haft födselskada, tror jag, på de här knäna. Så de var inte helt i led. De var väldigt sned och märklig. Hon hade alltid ont i knäna, stackar. Hon var väl kanske 18-19 år. Och jag la händerna på henne. Jag la en hand på var knä. Och så begynner jag be. Och jag tänkte, stackars, tänkte jag, måtte hon bara bli frisk i Jesu namn. Bli bra i Jesu namn. Och så bad jag ut över hennes knän. Och så höll jag händerna på knäna. Och plötsligt så begynte det att knaka och knastra inne i knäna. Jag kände det liksom, hur det riktigt så här. Och jag tänkte, nu sker det något, tänkte jag. Nu sker det något. Och så plötsligt så hoppar hon upp på golvet och börjar dansa runt och där. Åh, jag är helt bra, jag är helt bra. Det känns så gott, det är så fantastiskt bra. Och ganska nyfrälst jänta och verkligen liksom lycklig.
Så det var verkligen ett synligt under som jag varit med om. Så att det fungerar även om det liksom handlar ju inte om vår kraft, det handlar ju om Herrens kraft. Ingvar. Det är ju inte det att vi liksom är någon form av medium eller någon healers eller något sånt, utan det är det att när vi ber, det står i Bibeln, när vi ber, värre än det. När vi lägger händerna på de sjuka så ska de bli friska, därför vi har fått en auktoritet ifrån Herren. Det är ju egentligen bara så enkelt, för egentligen i oss själva skulle vi aldrig kunna göra det, men det är just därför att vi går med bud ifrån någon annan. Vi kommer med bud ifrån Jesus Kristus till dig att du kan bli helad. Det tycker jag är så fantastiskt. Tänk att vi har en sån fantastisk, underbar Herre och som kan hjälpa så många människor, och han kan hjälpa dig också som ser på programmet här. Det är jag helt övertygad om. Ja, Yngvar pratade om, Kåre. Ja, det får du fortälla den historien. Ja, Yngvar, han blev helt beredd från kols. Han ringte mig, eller hans fru ringte mig, ja, och säger att nu må du be för Yngvar, för nu vet jag inte hur länge jag har. Och det ender med att jag ringer han upp hemma och får en samtal med Yngvar Lund. Och jag ba kolsen att slippa taket i kroppen hans i Jesu namn. Och han gick ut tidigt på morgonen och började också måka snö. Nu är vi där igen. Måka snö. Måka snö. Och fick inte ont i armen. Nei. Men kjæringen kom jo og ropte på han, du må ikke, du kommer til å drepe deg. Og da svarte han, nei, jeg kommer ikke til å drepe meg, jeg er nemlig helbreda etter Kåre og ba for meg i går kveld. Og siden han har vært helbreda, nå er det vel snart to år vel? Ja, men det er vel så, Kåre, at når det gjelder Jesus Kristus, så finnes ikke ordet ohelbredelig. Nei. Uhelbredelig heter på norska. Jesus sår har vi fått helande. Ja, att det är obotligt som vi säger på svenska. Det finns ingenting som heter det för Jesus. För honom är det botligt. För honom är det helbredligt. Allt är möjligt. Precis. Ja, och jag tycker att desto mer tiden går och desto fler såna erfaringar man får, så ser man mer och mer av vilken underbar kärlek Jesus hade till människor. Och vet du faktiskt, Jesus helade människor före han gick till korset, därför att han såg att de var skadade. Han kände en stor barmhärtighet med människor och han önskade att hjälpa dem. Han hade en sån, det finns ingen som älskar människor så fantastiskt mycket som Jesus gör. Men ska du be, Kåre, för de som är sjuka? Och sträck din hand emot tv-skärmen eller dataskärmen var du än sitter. Och lägg din hand på Kåres, så ber vi nu tillsammans. Eller på min. Skjønner, om du går bort där nu så ser du handen min överst i skärmen. Och då kan du lägga handen din i min. Har inte det fint gjort det? Då kan du se hur enkelt vi gör det. Vi är så barnsliga vi. Vi tror att vi kan be för varandra. Om du sitter i Afrika eller om du sitter i Kina eller om du sitter i Frankrike eller Kanarieøyene, om du är kanariefugl, nej, jag menar kanari på Kanarieøyene, eller om du är på Costa Rica, ett fett, du kan nå min hand så enkelt och grejt. Gå bort till skärmen och lägger du handen där, om du kan. Om inte du är sjuk så du inte kan komma fram, så bara får du andra för exempel till att gå bort för dig, som kan lägga händerna på dig ett på. Eller sträcka handen mot skärmen. Sträck handen mot skärmen. Ja. Okej? Okay? Då går jag emot enkla sjukdomar. Jag går emot dig cancer, för dig som har cancer. Jag vet du sitter där. Och du som har för exempel kols då, och du som har lungsjukdomar, njursjukdomar, allergi och allt det här. Mm. I Jesu Kristi Nazarenes namn. Jag går emot dig, du fruktans djävul. Som är grundlag för detta här. Du mister Satan. Jag bryter din makt över vart människa här som tar i min hand akkurat där och som i tro har gått bort till tv-skärmen, till dataskärmen för att bli helad. Men i Jesu Kristi Nazarenes namn, jag bryter den förbannelsen. Ja. Amen. Du går emot alla psykiska sjukdomar också. Alla plågor på sinnet som du har i Jesu namn. Och bara bryter det här psykiska betrycket över dig nu i Jesu namn. Och vi begär fullständig frihet över den här personen som lider av det här i Jesu namn. Amen. Amen.